Välkommen till Kalmar domkyrka och Kristi himmelfärdsdag. Vi har en kort andakt här och vi lyssnar först till musik. Vi ber. Allsmäktige Gud, du som sprängt tidens och rummets gränser och upphöjt Kristus till din högra sida, tack för att han alltid ber för oss. Ge oss genom din helige andes kraft mod att vittna om honom. I Jesu Kristi namn. Amen. Vi ska lyssna till Apostlagärningarna kapitel 1. I min första bok, ärade Theofilos, skrev jag om allt som Jesus gjorde och lärde fram till den dag då han togs upp till himmelen. Sedan han genom helig ande hade gett sina befallningar åt dem som han hade utvalt till apostlar. Han framträdde för dem efter att ha lidit döden och gav dem många bevis på att han levde. Då han under 40 dagar visade sig för dem och talade om Guds rike. Och under en måltid tillsammans med dem sa han åt dem att inte lämna Jerusalem utan vänta det som Fadern hade utlovat. Det som ni har hört mig tala om, sa han. Johannes döpte med vatten, men ni ska bli döpta med helig ande om bara några dagar. De som hade samlats frågade honom: Herre, är tiden nu inne då du ska upprätta Israel som kungarike? Han svarade: Det är inte er sak att veta tider och stunder som Fadern i sin makt har fastställt. Men ni ska få kraft när den heliga ande kommer över er och ni ska vittna om mig i Jerusalem och i hela Judeen och Samarien och ända till jordens yttersta gräns. När han hade sagt detta såg de hur han lyftes upp i höjden och ett moln tog honom ur deras åsyn. Medan de såg mot himlen dit han steg upp stod plötsligt två män i vita kläder bredvid dem. Galileer, sa de, varför står ni och ser mot himlen? Denna Jesus som har blivit upptagen från er till himmelen. Han ska komma tillbaka just så som ni har sett honom fara till himmelen. Så lyder Herrens ord. Gud, vi tackar dig. Och vi hör också evangelietexten. Johannes kapitel 17. Jesus lyfte blicken mot himmelen och sa: Fader, stunden har kommit. Förhärliga nu din son så att sonen kan förhärliga dig. Du har gett honom makt över alla människor för att han ska ge evigt liv åt alla dem som du har gett honom. Och detta är eviga livet, att de känner dig, den enda sanna guden, och honom som du har sänt, Jesus Kristus.
Jag har förhärligat dig här på jorden genom att fullborda det verk som du har gjort, som du har gett mig att utföra. Förhärliga nu mig hos dig, Fader, med den härlighet jag hade hos dig innan världen var till. Jag har uppenbarat ditt namn för de människor som du tog från världen och gav åt mig. De var dina, och du gav dem åt mig, och de har bevarat ditt ord. Nu förstår de att allt som du har gett mig kommer från dig. Orden du gav mig har jag gett dem, och de har tagit emot dem och verkligen förstått att jag kommer från dig. Och de som har trott på att du, och de har trott på att du har sänt mig. Så lyder det heliga evangeliet. Lovad vare du, Kristus. Så står Jesus där på berget och säger de sista orden till lärjungarna på Kristi himmelfärds dag. Han ska lämna dem. Han kommer att bli osynlig för dem. Och han säger: Gud, jag har nu förhärligat dig på jorden genom att fullborda det verk du har gett mig. Förhärliga nu mig hos Fadern med den härlighet jag hade hos dig innan världen fanns till. Jesus lämnar nu begränsningen i att vara bunden till en plats, en kultur, ett kön, en tid. Han återtar sin plats hos Fadern i den härlighet han hade innan världen fanns till. Han lämnar begränsningen i att vara bunden till att vara i en kropp, på en plats åt gången, som vi är bundna till. Han lämnar begränsningen att vara bunden till en tid, ett århundrade, som vi som människor är fast i. Han går nu över till att vara närvarande, men överallt, alltid, på samma gång. En svindlande tanke, obegriplig och samtidigt enda vägen framåt. Han gör det för att lärjungarna ska växa. Han säger: det är bäst för er att jag lämnar er. Ni måste mogna och ta ytterligare ett steg. Processen fortsätter. Vi ska inte bara imitera Jesus som de säkert gjorde när de gick vid hans sida. Gud vill att de ska växa vidare. Att de ska våga slå rot i sig själva och möta Gud i sitt inre. För Jesus säger ju en gång, de frågar vad Guds rike är. Där är det. Eller där är det. Men jag säger er, Guds rike är inom er. Jesus vill att de ska mogna vidare för att förstå att Gud är inte bara en som vandrar med dem. Gud är närvarande i deras inre. När vi landar i oss själva, lyssnar inåt, så talar Gud. Inom oss sjunger en melodi, den helige andes melodi. Uppta Guds melodi i er, så säger Ignatius. Så ni tillsammans blir en stor kör som sjunger samma sång, samma heliges andes melodi. Gud blir närvarande inom oss. Så var det för de första lärjungarna när den heliga ande kommer, och så är det sedan dess i alla tider. När de lämnar platsen där Jesus har återvänt till himlen, så står det att de går in i staden. De går in för att samlas och be. I 9 dagar fram till pingstdagen så ber de om helig ande. Om det som Gud ska sända dem, det som ska få dem att inifrån sitt inre kunna känna Guds närvaro och leva i gemenskap med Gud. Ta vara på de här dagarna fram till pingst. Passa på du också att be ständigt om den heliga ande. Be att Gud kommer till dig än djupare, så att du också kan ta emot och sprida vidare det Gud vill ge. Amen. Vi ber. Gud, du den högsta i tillvaron, vi kommer i ödmjukhet och lovsång inför dig.
Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Gud, du som har skapat hela tillvaron och håller den i din hand, hjälp oss som mänsklighet att återvända till dig. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Du, Gud, är kärlekens Herre. Du visar oss vägen i tider av oro och leder oss med din kärleksljus. Hjälp oss att varje dag vända oss till dig i lovsång och tacksamhet. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Du, Gud, är allas vår Herre, vår tröst och kraft. Var och en av oss vilar i din hand och du leder oss på dina vägar när vi inte vet hur framtiden ser ut. Vi ber speciellt i dessa tider att du ska fylla oss med hopp. Vi lever av din välsignelse. Hjälp oss att hitta den livssång och den tacksamhet som kommer ur våra hjärtans djup. Vi lyfter dessa bönelappar inför dig och så kommer vi i tystnad med det vi har närmast vårt hjärta. Herre, hör vår bön och låt vårt rop komma inför dig. Tack för livet som bryter igenom alla dödens gränser. I Jesu namn. Amen. Vi ber tillsammans. Vår Fader, du som är i himlen. Låt ditt namn bli helgat. Låt ditt rike komma. Låt din vilja ske på jorden så som i himlen. Ge oss idag det bröd vi behöver. Och förlåt oss våra skulder, liksom vi har förlåtit dem som står i skuld till oss. Och utsätt oss inte för prövning, utan rädda oss från det onda. Ditt är riket, din är makten och äran i evighet. Amen. Ta emot Herrens välsignelse. Herren välsigne dig och bevar dig. Herren låter sitt ansikte lysa över dig och vara dig nådig. Herren vänder sitt ansikte till dig och giver dig frid. Faderns, Sonens och den heliga Andens namn. Amen. Vi sjunger psalmen 158b, de fyra första verserna. Mm.